Jag har då, som jag sa lite tidigare, som på en presentation, jag har vunnit en innovationstävling som PTS arrangerar. Man får projektfinansiering. Och det gjorde vi för att ta fram en applikation för skrivtolkning på distans. Och då ska vi titta på vad är detta för någonting då. Så jag har en liten fin film här då. Jag ska förhoppningsvis säga detta. Let's talk about communication. Sammanhang, vad det är för någonting. Traditionellt sett är då skrivtolkning är då att det kommer ut en medelålders dam med en laptop och sätter sig bredvid och skriver. Och det är en tjänst som räknas till hörselskadad, som jag skulle kunna ha det här mötet, så skulle skrivas ner vad jag säger och jag kan läsa det på en skärm då. Liksom vissa skrivtolk. Och vi håller på att titta på hur kan vi göra olika sådana här tjänster webbifierade, liksom. Det här tjänsten riktigt, unga hörselskadade vill inte ha detta. De vill inte ha en dam som kommer ut och sätter sig bredvid dem. Okej, det är en stereotyp dam, men det är liksom ofta så det liksom är som sitter där. Utan vi har det liksom modernt, liksom. Det kan ta ut fram det här liksom, att man kan leverera det i en surfplatta. Men liksom, tanken här liksom, det är att försöka se hur kan vi göra mer? Vad kan vi göra mer liksom, så här med detta? Och när vi tittar på hur det ser ut, hur det funkar då. Det finns naturligtvis en webbplats runt detta där man loggar in. Det är ganska enkel uppgift där jag kan få min tolkning upp här. Och jag klickar så för att den väntar på tolk och tolken är och sen så tolkar man skriver alltså text och det kommer upp på bollarna andra. Men det är bra så långt liksom, men hur ska vi göra detta liksom ännu bättre? Och då har vi gjort att man kan dela med sig av sin tolkning med en QR-kod. Jag tar den här och så kan jag är du användare nu? Den ja, är den användaren här. Den som har den plattan där. Ja, och användaren kan dela med sig av tolkningen till någon annan som sitter i samma lokal. Och då får vi det på den plattan där, så har ni det där också. Då kommer så det. Jag hade en kompis i en annan session som jag också intresserad av, så kan jag följa den då också om det var skrivtolken. Ja, skriva. Jag ska stoppa rätt, jag har inte så rätt att vara på stället. Du jobbar inte som skrivtolk. Nej, jag jobbar inte liksom. Jag säger jag är den värsta typen av användare. Jag kan koppla upp allting, kan använda allting, men jag är skitdålig på att göra det i praktiken. Det är bara sådana som tittar på det. Det var bra liksom, för att då kan man liksom ta det och då kan läkaren ha en skärm också och läsa och jag kan läsa det och då kan liksom se vad säger att jag stavar medicinen rätt och sådana grejer. Och man kan dela med sig hur många som helst. Och man kan tänka sig att det var en föreläsning, sätter upp en QR-kod på väggen, folk kan få ta QR-koden och få textat liksom sådär vad som sägs då. Ja. Alltså om man är
så kan den beställa en tolkning, men det kan vara en bonus för andra. Ja. Som kanske tycker det är enklare att läsa sånt som man gör, för man har olika sätt att fungera kognitivt kanske. Ja. Och vi har dessutom gjort att vi skrivtolkar vanliga konferenser för att folk har lättare att ta till sig när man både hör och läser saker samtidigt. Det kanske invandrare eller vad som helst, liksom, som man kan läsa. Det är ungefär som man har hjälp av text, bara engelsk textning på en engelsk film, liksom, hjälp liksom, att förstå vad de säger. Men hur var tolken uppkopplad? Tolken har en PC normalt som skriver och har ett specialprogram faktiskt. Och specialprogrammet är egentligen för att öka skrivhastigheten. Vi har ett par tusen olika förkortningar som man använder för att skriva. För att inte börja skriva hela ordet så skriver man förkortningar. Det finns två varianter, antingen använder man som förkortningar eller så använder man sådana här specialtangentbord. Som stenografi typ? Nej, utan det är, man trycker fonemaktigt mera liksom, så man trycker hela ordet. Och kräver väldigt mycket träning. Text-tv använder det där. Men man kommer liksom ändå inte upp i jättehög hastighet. Liksom. Att det som jag skulle prata nu skulle behöva kanske typ 500-550 tecken per minut skrivhastighet. Effektivt. Mm. Det är svårt. Det är svårt att få som skriver så fort utan hjälp. Så att säga. Men tolken kan sitta uppe i Umeå, i sin lilla stuga? Tolken kan sitta exakt var som helst då, va? Så att vi slipper ju det här med reskostnader. Det gäller att ha väldigt bra ljud. Ja, det är oftast att vi kör oftast telefon, det fungerar väldigt bra. Det är sån här, också sån här stenåldersteknik. Telefon funkar bra. Man skulle kunna köra Skype och sånt, men då vet man inte att det funkar alltid. Telefonen funkar alltid. Men det är tillräckligt liksom. Ja, tillräckligt. Ja. Och hur kan vi ta det här ett steg vidare? Vad ska vi göra? Liksom sådär. Vi kan liksom inte, det här är liksom ändå en ganska tråkig samhällstjänst liksom där. Vi kan inte göra ett spel av det liksom, där man ska liksom gamification och hela. Bjud in så många som möjligt så vinner du där, och den som har fått flest den här veckan får en trisslott. Vad är problemet tänker du? Hur ska man göra att fler kan få glädje av den här? Ja, det finns ju många grejer. Liksom. Dels den här tjänsten, hur kan man sprida den här till fler användare? Hur kan man liksom få det här populärt? Liksom, så här. Det är som... Vad kostar tjänsten? Ja, tjänsten är ju gratis för användaren i och med att det är en tjänst som oftast finansieras i hälso- och sjukvårdslagen. Så att det ingår i landstingens normala vardagstolkning. Eller om det är på arbetsplatsen så är det Arbetsförmedlingen som betalar då. Men det betyder att du behöver någon slags läkarintyg för att kunna... Nej, faktiskt inte. Ingen av de här tjänsterna kräver något. Men kan vem som helst säga att jag behöver skrivtolk? Ja, det kan faktiskt vem som helst säga att jag behöver en teckenspråkstolk, jag behöver en skrivtolk, jag behöver det, så kan vi bara ringa och beställa dem. De kan egentligen inte... Ja. Tolkutbildningen, har ni haft någon kontakt med dem? Vi har faktiskt egna. Vi har faktiskt tagit fram egna utbildningspaket själva. Ja. För att vi tycker inte att den nuvarande utbildningen som yrkeshögskola, så det finns en myndighet för yrkeshögskolorna som finansierar också, som inte är tillräckligt bra helt enkelt. Så vi utbildar egna. Det finns ju i Kungälv. Ja, det är teckenspråktolkar har man då, men skrivtolkar utbildas bara på Södertörns folkhögskola i Stockholm. Jaha. I rätt läget. Får man någon sorts titel eller certifikat? Du får ju en utbildningsbevis får du ju så att säga när du är färdig med utbildningen, så att oavsett om det är på Södertörn eller på Södertörn. Ja, det här blir ju inte officiellt på samma sätt. Är det så att de som blir skrivtolkar oftast har gått där först och sen så tar de en extra kurs hos er? Eller? Både och. Vi förfångar ju upp andra grupper egentligen. Mycket yngre killar i åldern 25 års åldern som är bra på att skriva egentligen. Som normalt sett inte hade valt detta som jobb. Utan som är snabba på att skriva och klara av att göra det och ha bra minne. Det är viktigt att ha bra minne också. Mm. Och bra minne behöver man för att du måste komma ihåg vad folk säger. Och sen så kanske du måste kasta om ordningen på det så att det är bra arbetsminne. Bra arbetsminne så att säga. Och bra arbete, varför man kastar om ordningen på det är för att det, man skriver det som är viktigast först. Eller en fråga liksom sådär. Ja, vad ska vi göra på lördag liksom, kanske viktigare än liksom, hur vädret är ute. Då kastar man om ordning, men man ska ändå komma ihåg det andra som man...
väldigt bra arbetsminne som inte missar någonting. Hur många skrivtolkar finns det i? Sverige. Runt 50 stycken. Vilket är väldigt fint med tanke på att det finns 800 000 personer med hörselnedsättning. 800 000? Ja. Vad räknar man då som hörselnedsättning? Alltså, liksom som... Man kan ha allting. Det är som... Vilka ingår i den statistiken? Alla som har någon form av hörselnedsättning. Ja, okej. Då ingår jag liksom också i den statistiken. Ja, jag hör dåligt på ena örat. Också, men, och det problemet, samhällsproblemet är ju att många med hörselnedsättningar kanske är ute på en arbetsplats, inte orkar arbeta fulltid för att de hör inte tillräckligt bra och att de blir trötta, så det kallas hörselstress, de blir trötta under dagen och kan, ja, tvungna vara sjukskrivna på deltid eller deltidspensionerade eller någonting sådär för att de orkar inte hela dagar trots att de skulle kunna få hjälp av textning av samtalen då, liksom, där det är många andra personer inblandade. De kanske orkar lyssna på en person, men när det är fyra personer så orkar man inte lyssna på allihopa. Utan då och jag kanske hänger med i 20 minuter, sen hänger jag inte med längre. Utan då. Hur kan det funka i en mötesmiljö till exempel? Det funkar på samma sätt som om man tar hänsyn till en hörselskada, man pratar inte mun på varandra. Mm. Så att man säger att tolken som är på distans är som en hörselskada, man måste ta hänsyn till det hela och vara tydlig vem som pratar. Mm. Och att man bara pratar en åt gången och kanske liksom... Men det är ganska skönt, för då behöver man inte säga ja, på grund av Kalle får vi ta det ett och ett, utan det är på grund av skrivtolken här måste vi ta det en och ett. Ja, och men, vi är ju med och gör det både för folk som är öppna med att de har det här och inte öppna med det. Det kan liksom folk som bara sitter med sina mobiltelefon och får det tolka liksom så utan att säga någonting. Mm. Fast du tycker det är bättre naturligtvis att tolka. Det är inte alla som är bekväma med att säga det. Liksom, så att. Jag tänker på så mycket här, för jag är läkare, du hade ju det som exempel. Ja, det är väldigt vanligt att ett av de vanligaste exemplen där man har skrivit något är att jag besöker läkaren, då liksom, kan vi inte höra vad läkaren säger då, utan då behöver hjälp av få det nedskrivet under mötestiden. Då ska patienten eller den hörselskadade läsa samtidigt. Ja. Då tappar man ju lite av den patient-läkare-relationen som är så viktig. Ja, men jämför med att du inte hör vad läkaren säger. Ja, det kommer att ta mer tid konsultationen. Ja, jag är med. Tajt som 17 är inne på motorbyggen. Ja, men det är viktigt liksom att, och detta är också väldigt viktigt, att man tror att många uppfattar saker, men de de facto inte uppfattar saker. Det är väldigt vanligt i arbetslivet och bland de här döva hörselskadade att de säger ja och inte har förstått. Ja. Det blir ju bullerskador också, ja, det finns ju överallt. Ja, det har alltid tinnitus och så som helst liksom, så att du inte kan uppfatta och hänga med. Det är det vi har gammalt stigma från långt bak i tiden, att alltså deaf and dumb, alltså det är ju, du hör inte att man är dum, att det skulle vara att man är ointelligent. För att man, ja, men jag minns ju själv, vi hade en klasskamrat, man inte har förstått. Jag hade en klasskamrat när jag var liten, liksom, han var hörselskadad och liksom, han uppfattade ju så lite dum, liksom, för han hängde inte med. Liksom, så där. Det var ju liksom så, då var det liksom, det blir ju så, liksom, ja, han hänger inte med, alltså är han dum. De som använder skrivtolk, är det människor som också kan teckenspråk? Inte nödvändigtvis, okay, men ibland. Och det är olika, vissa är teckenspråkiga, bara teckenspråkiga, men sen har vi många yngre teckenspråkiga döva som dessutom är väldigt bra på skriven text. De föredrar ibland skrivtolkning framför teckenspråkstolkning, för skrivtolkningen är mer exakt. Du skriver ju, det är ju mer 1-1, liksom. Och vi kan även skrivtolka engelska på engelska, liksom så här. Vi översätter inte engelska till svenska, utan vi skriver på engelska om det är engelska. Mm. Vilket innebär att har du föreläsning på engelska så skriver vi på engelska också. Mm. Och då får du liksom ett. Och ett begrepp är ju samma begrepp när vi skriver det. Liksom, när du tecknar det så kan det ju bli liksom... Ja. Det är inte säkert att det finns ett tecken. För kanske inte finns ett tecken, och det är inte säkert att tolka. Tolken hittar på något eller man... I det fallet kan det tecknet så där liksom. Eller bokstavera det bara. Eller bokstavera det. Jag kan se en stor fördel med
det här när man kommer till äldre som inte har varit döva hela sitt liv utan har blivit döva med åldern. Jag har ju varit med om innan iPaden kom att man har suttit med och köpt en liten bärbar dator med, liksom, till min kompis farmor och sådär. Och så har man haft ett trådlöst tangentbord och så har man turats om att sitta och skriva vad alla säger så här. Och det, man blir ju, efter en timme så blir man ju rätt bra på att skriva det där, men man själv är ju inte deltagande i samtalet. Nej. Så det blir ju rätt tråkigt för den släktingen eller besökaren som hamnar på att sitta, som försöker liksom rotera det här. Jämfört med att du kan ringa upp eller beställa en tjänst där någon sitter professionellt sitter och gör detta. Liksom. Å andra sidan så är man, var vi ju liksom ganska många. Så att, och där blir ju en situation där alla pratar i mun på varandra. Så att, på ett sätt så funkar det ju bättre, för då kunde man ju liksom se personen, vem som avbröt och sådär. Det blir, speglar ändå det sociala. Liksom. Mm. Det känns som att det vore lite den heliga graden när man kunde få automatdisk. Jag har testat att prata med de som är duktigast på sån här tal till text i Sverige, liksom, som håller på med det, doktorerat och allting sådär. Och säger, ja, det är verkligen den heliga graden. Hade det funnits hade alla haft det. Jag menar, hade det funnits i alla rättegångar, alla styrelsemöten, liksom, sådär, hade det funnits liksom tal till text där du kunnat ta vem som helst. Det finns alltså tjänster där man använder en teknik som kallas för parroting. Då sitter det alltså en tolk som upprepar det de andra säger och som sen är tal till text. Och sen sitter en person bredvid och rättar det som maskinen översätter fel. Men då har vi två personer uppbundna ändå liksom då i detta. Och då har vi inte vunnit någonting, för att då kan vi lika gärna ha folk som skriver detta liksom. Jag menar, upp till en timme kan en tolk skriva, annars så sitter man och byter om liksom, så att sitter man två tolkar och avbyter varandra liksom, så att jag har inte vunnit någonting på två personer ändå liksom, och bara maskin emellan liksom. Då kan vi skriva direkt själva liksom. Vi har ju sett liksom experiment där typ Microsoft visar upp att de översätter från engelska till kinesiska inklusive lägger på uttal. Alltså min intonation lägger de på i översättningen, låter maskinen läsa upp detta med min röst fast på kinesiska då. Så att någon gång kommer det, men vi är inte där än så länge, och det är svårt att översätta ut ur sammanhanget. Jag kan förutsäga vad folk pratar om, då kan jag känna igen vad de pratar om. Jag kan säga, liksom, jag kan ringa till banken och säga, jag undrar, vad är en Ericsson där aktie värd idag? Jag skulle fundera på att köpa en. När går nästa tåg från Göteborg till Stockholm? Det kan jag liksom inte känna igen. Och man märker med mobiler att om man är noggrann resa till Paris så väntar man, ja, den fick det. Medan ibland så märker man om man är lite oförsiktig och säger någonting att nej, inte en stavelse rätt. Så det är ju fortfarande ja. Man kan ju lära sig, men vi kan ju inte förutsätta att folk går över på att prata på det sättet i allmänhet. Liksom. Det blir väldigt så det är ganska krystat, så det låter ganska krystat samtal. Jag har en sorts jobb på Sydsvenskan då, nere i Malmö. Och där hade man en sån telefontjänst där man skulle ringa upp folk innan företaget. Och så plötsligt hör man folk i de här grova skåningarna vrålar på stockholmska till den här liksom, för att få till och så där, femte, sjätte gången så liksom sätter de det. Jag minns, jag jobbade på TV en gång och då fick vi de här nya tjänsten då. Department of Beauty and Doff-abonnemang, det var också som jag röst upp och ringde in. Liksom, man befann sig stående på gatan och skrikade in i telefonen. Och att, liksom, så, jag gjorde alltid något annat än det man ville skriva. Liksom. Nej, avbryt liksom. Menar du? Men hur många användare har ni idag på det här? Vi har runt 50 och sådär. Liksom, och vi har, så att, ja, men det är liksom för att... Och, det är ju för hur vi säljer tjänster. Vi säljer ju via landsting och det ska upphandlas och ditten, och det gäller att komma in liksom på marknaden. Och vi är på väg in i arbetsförmedlingen nu med den här tjänsten. Då. Är ni ensamma på marknaden? Ja, vi är ensamma på marknaden så länge. Då. Och framförallt, och det som skiljer oss från annan teknik, man har provat annan teknik, man har köpt med typ videokonferensutrustning och skickat det som
texten som en videosignal över till brukaren. Men de har haft stora problem med överföringskvaliteten då. Mm. Alltså med det minsta fel liksom, så blir det sådana pixelering i bilden där, alltså fyrkanter och grejer och sådär. Vi skickar ju bara text, liksom, krypterad text så, liksom, så att det kan så lite som möjligt. Bara webbläsare, ingen programvaruinstallation, det är bara JavaScript eller som behövs i botten liksom, så för att uppdatera sidan då, men det finns ju alla webbläsare från början. Så det är liksom... Hur har ni har marknadsfört emot liksom statliga verksamheter? Vi har marknadsfört framförallt till tolkcentralen på landstingen då, som är de som liksom, det gäller att hitta pengaströmmarna på alla sådana typer. Var finns det en pengaström? Så här, liksom, ja, det är då landstingen som betalar för vårdavtolkning och så finns Arbetsförmedlingen som betalar för tolkning på arbetsplatserna. Mm. Och sen så har vi också börjat gå ut då, mot kommuner etc. som har olika konferenser och grejer som de vill ha tillgängliga och även myndigheterna. Mm. Det kan jag tänka mig konferenser som är på engelska. Det är inte alla svenska som är så jätteduktiga på engelska. Men läsa kanske man klarar. Ja, men vi kan faktiskt översätta också. Vi kan köra översätt från mellan språk. Det kräver egentligen, då har vi en språktolk med oss också egentligen. Mm. En språktolk som översätter och sen så till språket sen. Det blir stort. Lite svårt att översätta och skriva och minnas allting samtidigt och skriva. Mm. Då får du en grej för mycket. Mm. Om du har någon som viskar röra till dig liksom. Mm. Så kan du göra det. Om man skulle försöka sälja in det till hörande, så att det inte är offentligt finansierat, vad skulle kostnader hamna då till timbasis? Ja, det ligger runt 700 kronor i timmen. Det är inte så farligt. Mm. För man skulle ju kunna tänka sig att sälja in det som att vill ni få någonting transkriberat så finns det en tjänst för det. Ja, det är en form av transkribering. Men transkribering egentligen, då får man liksom backa och lyssna en gång till så man har mer tid. Detta, liksom, detta är för stunden, det blir inte riktigt lika exakt som en riktig transkribering. Mm. Men det är en form av snabbprotokoll från ett styrelsemöte eller någonting sådär, så är det jättebra liksom, att alla får liksom, ändå liksom, en ganska bra ögonblicksbild av vad som var sagt. Liksom, ja. Sådär. Det är ju ingen hundraprocentig transkribering. Då måste vi lyssna en gång till. Liksom, ja, kolla, det är kanske lite mer, vad ska man säga, mer objektivt än att någon sitter och gör mötesanteckningar. För den gör ju alltid filtrerar efter vad den tycker är viktigt. Ja. Jo, så man skulle kunna tänka sig att en föreläsning, kanske inte universitet, är lite svårt, men om det är konferens eller någonting. Mm. Tycker att det kan vara en idé att det kommer även finnas nedskrivet på hemsidan. Mm. Det är faktiskt en väldigt konstig grej att den vanliga offentlig finansiering av skrivtolkningen, då får du aldrig texten efteråt. För det finns en tradition att man delar inte ut texterna liksom bland skrivtolkar. Liksom. För de tycker att de själva har upphovsrätt till det hela. Men i dagsläget då, där alla ändå filmar allting eller spela in allting. Det finns ju liksom inte en grej som inte är filmad, inspelad idag. Liksom. Det liksom finns ju liksom inte. Och varför ska vi missunna de här personerna med funktionsnedsättning till att få anteckningsstöd eller minnesstöd? Och få med sig det hem efteråt. Mm. Ja, det är ju... Eller det skulle ju också kunna vara att om jag nu filmar någonting av någon annan skäl än konferens och textar det samtidigt, så får jag ändå möjlighet att underlätta att texta den här filmen efteråt. Jag har ju en textning ändå som jag kan ligga och lägga in liksom på filmen efteråt, och så har jag liksom tillgängliggjort det för nya grupper ändå, liksom den här presentationen. Mm. Så att det finns ju alla möjligheter så där med den här varianten. Spelar ni in, dokumenterar ni själva så ni spelar in det som sägs så att ni kan gå tillbaka på något sätt? Vi har det inbyggt i det. Ja, vi kör ju det som utbildningsteknik, så kör vi ju det mycket. Då har vi liksom, då övar man sig kanske på en YouTube-film eller någonting sånt där liksom, som man ska skriva. Och då har vi gjort dels en exakt transkribering, ord för ord, alltså bokstav för bokstav. Och sen har vi gjort liksom skrivtolkning, och sen så ser vi vad är viktigt att ha med, och så kan man liksom mäta liksom mer. Fick vi med allting som var viktigt? Fick jag med det i rätt ordning? Och så kan man diskutera liksom, så att man liksom lär sig liksom, vad var viktigt att få med i den här presentationen. Då ska man liksom mer på ett objektivt mått på kvaliteten i tolkningen. Mm. Så att, men det är intressant att det inte alltid att få det exakt med som är det bästa. Transkriptionen är inte det bästa kanske.
Nej, det kan bli, det är också för mycket text. Jag också ska kunna hinna läsa det också. Någon som härklar sig, det är inte intressant. Och det var ju liksom från början så trodde vi att det här skulle passa för dövblinda. Ja, det visade sig att de hinner inte läsa så fort som vi skriver. De har, framförallt när de läser, de har dålig syn eller läser på punktskrift då, va. Man hinner inte läsa 500 tecken i minuten. Så att de halkar efter och då får vi liksom ett tidsglapp som gör att det inte funkar längre liksom då. Så att det var en av lärdomarna i projektet när vi testade det på olika grupper med olika funktionsnedsättningar. Ja, det är ju intressant med de här testerna liksom. Ja. Då tog vi in olika grupper liksom, då vi tog in dövblinda, döva, hörselskadade då, va. Av olika typer av yngre och äldre. Och så tog vi in dem som inte hade använt skrivtolkning innan då. Och så satte de liksom och så gjorde vi olika situationer. Vi hade olika NTM-möte, ett gruppmöte, presentationer. Liksom. Vi körde oss liksom ganska stiliserat så vi kunde upprepa samma grej hela tiden. Men hur skulle det funka för dövblind? Alltså om man är starkt, alltså det finns ju olika synskadade, men om man är starkt... Liksom, alltså man har knappt ha någon syn alls. Så då kan du läsa punktskrift då. Och då är det automatiskt en punktskrift? Ja, det var ju, om man har då sådana här med fruktprodukter så finns det automatiskt koppling. Så finns det ju koppling till punktskrift i alla dem. Okej. Okay. Mm. Som det är, som läser skärmen då, liksom då direkt. Men det finns speciella sådana här... Rems och så är det piggar som åker upp. Och så är det piggar som åker upp. De kostar 50-60 tusen en sån här punktskriftsgrej med en rad med 170 tecken, 150 tecken. Och så. Det är ju hur dyrt som helst. Men det får man som hjälpmedel från landstinget också. Ja, det kan man förstå. Men man hinner liksom inte läsa med liksom i den farten. Även om du har syn så kanske du har förstorad, liksom har jättestor text. Du kanske inte får plats med så mycket text på skärmen. Mm. Vi har sett nya grejer då, där man bara får presentera ett ord i sänder. Alltså någon slags snabbläsningsteknik där liksom, istället för att behöva flytta blicken så flyttar man ordet som man bara visar ett ord i sänder och sen så visar man massa ord i följd liksom, på samma ställe. Mm. Det kanske skulle kunna passa dem då som har en sån synnedsättning. Det finns ju där att du bara syner i någon viss lite begränsad sektor eller någonting sådär. De kanske skulle kunna läsa snabbare då om man använder den tekniken för att presentera det hela. Hur mycket utveckling så känner själv produktutveckling av det hela? Jag har ju utvecklat detta. Liksom där problemet är ju liksom att det var jättebra så länge man får finansiering för utveckling. Mm. Sen när man ska finansiera det på sin egen så har man inte riktigt en lika stor pengapåse längre. Mm. Okej, det går tillbaka till det som vi pratade om innan med hackathon. Att vi fick då finansiering, men finansiering var då för ett projekt. Och sen visade det sig att det inte projektet riktigt stämmer liksom så där, för att man har... Man kan ju inte föreställa sig liksom, hur ska vi utveckla saker under ett år från början. Och får man finansiering på det sättet så blir man lite låst i det man gör. Jämfört med om man har kört mer en lean-process där liksom man kontinuerligt omvärderar vad man håller på med och kanske kört en typ sån här hackathon eller någonting speciellt eller någonting, fått massa idéer och lite grejer och kunnat styra in oss, hade vi kommit bättre fram för de pengarna vi hade. Och det är ändå statliga pengar i botten som ligger där och staten ställer ett krav på alla myndigheter att det ska vara bang for bucks, alltså liksom det blir nytta av pengarna. Och jag tror att vi hade fått ut mer nytta om vi hade kört på ett annat sätt egentligen från början. Det är en sak som man lär sig. Liksom. Och det är därför det också ligger på myndigheterna att de ska ändra sig, inte finansiera på det sättet utan finansiera på ett mer lätt sätt. Och det som har man då sen en bra idé så kanske man ska finansiera utvecklingen själv. För att se att det finns liksom potential i detta liksom till slut. Men man får hjälp att komma fram till det stadiet där man kan avgöra att idén är bra. Och att det finns en marknad för idén. Och att då kunna hjälpa fram många fler till det stadiet att man kan avgöra om idén är bra eller dålig. För att det är ändå liksom, mängden av idéer där är viktig att vi får fram så många idéer som möjligt som kan utvärderas om de är bra eller inte. Man förstår ju lite att det formella, att nu är det specificerat så, att man får låsa sig, men egentligen, jag håller ju med om det, att hellre att man får någonting vettigt ur det, än att
låsa fast sig. Det är ju formellt, det är ju lite, det är ju EU-regler runt det här med bidrag och sånt också, så att det blir på visst sätt liksom, ska det vara en viss formell handläggningsprocess liksom, där det ska liksom gå igenom men så sagt, i slutändan så tror jag mycket mer på lättviktsprocessen liksom, där man liksom är mer lean business, startup, business model, canvas och liksom sådär, den här jobba igenom grejer liksom, på ett annat sätt, liksom, jobba mer med idéerna och grejerna hela tiden. Har ni kontakt med audiologen? Ja, vi har ju lite kontakt, vi jobbar ju försöker marknadsföra oss framförallt genom typ Hörselskadades Riksförbund, Vuxendöva i Sverige, de här typerna av grejer då. Som liksom mot användargrupperna liksom då. De handlägger ju alla hjälpmedel. Men detta räknas ju inte egentligen som ett hjälpmedel, utan detta är också liksom så här bring your own device grej. Tidigare har man liksom att man förskriver hjälpmedel. Nu säger vi att det här liksom inte är någonting som ska förskrivas på det sättet liksom, utan vi tar den teknik som brukaren har i den, och de har ju redan valt det som passar dem bäst. Jag valde en iPhone, jag valde en Samsung av någon anledning som jag vet bäst själv. Men då ska det funka på det de har. Vi ska inte säga att nej, du måste ha den här gigantiska apparaten med dig ut varje gång du ska någonting. Som dessutom kostar massa pengar att köpa in och som ska underhållas av landstinget och ditten och datten. Ja, det var det jag tänkte. Tackar för att du kom hit. Intressant. Det är ganska stort.